Ser så här. Jag vet inte om ni kan se mig. Ser ut så här, Per. Och då gör man så att man har tummarna så här. Och sen bara skjuter man ut med tummen så här. Hur mycket man är. Och så tar man pekfingret och de och bara Så det är enkelt bara så. Så ser min egen solfjäder ut. Och jag kan göra ding ding dong. Jag vet inte varför jag kallar det ding ding dong, men ja. Och ja, jag visade hur man gjorde så här. Alltså jag gör så nu för att ni ska kunna se. Om jag gör så, ni ser jag inte mig då. Så man kan göra så. Man kan göra så. Ja, nu ser jag inte så bra, men ja. Man kan göra äta på olika sätt. Så man kan göra så här också. Och när behöver man det då? Jo, när de ska välja ett kort och de kanske tar ett kort och de kanske tar ut och knäckt. Och så har de valt... Oj, den fuggen med knäckt redan. Och så har de valt det och så stoppar de in där och så kanske jag gör så här för att hitta deras kort. Där. Och så kanske jag hittar det till slut. Och så kanske det är grejen där. Och så kanske jag gör så igen för att hitta deras kort igen. Och nu hittar faktiskt inte det jag gjorde där. Ja, ni fattar. Så att, ja, den här videon är ganska kort. Och jag hoppas att ni tycker på prenumerera. Och tummen upp. Så ses vi i nästa video. På. Och det är fredag idag. Och jag tänkte att jag spelar in videos måndagar och onsdagar, nej måndagar, tisdagar och torsdagar och fredagar. Så det kommer komma upp videos på måndagar och tisdagar och torsdagar och fredagar. Måndagar, tisdagar, torsdagar och fredagar kommer att komma upp videos här på min kanal. Så tack för mig och så ses vi i nästa video. Ha det bra. Hejdå!